Hej! Idag har vi fullföljt vår tradition med att ta hit olika deltagare från Riksbanksdirektionen som ju bestämmer vår styrränta. Och idag har jag med mig Henry Olsson och han har varit med och tagit beslutet om den senaste höjningen på en procentenhet som kom här i tisdags. Men idag Henry har du träffat en massa företag från fastighet, finans, industri och så vidare här i Västsverige. Vad tar du med dig? Är det någonting som förvånar dig eller är det någonting som du inte har räknat med? Nej, det kan jag inte säga, men det är väldigt nyttigt för oss på Riksbanken att åka runt i Sverige och möta människor och höra om deras vardag och hur de ser på den ekonomiska situationen. Och det jag har lärt mig här har varit viktigt och betydelsefullt. Det är ju en väldigt splittrad bild beroende på vilken verksamhet människor är verksamma i. Och på en del ställen ser det bra ut och på andra ställen ser det mindre bra ut. Men det är ändå väldigt intressant att höra berättelserna. Vi hade en mentifråga till publiken i morse om man trodde att inflationen hade pikat eller inte. Eller inflationstakten hade pikat eller inte. Och det hade den inte. Vad är din bild? Kommer vi få se en peak lite längre fram? Vår prognos när det gäller inflationstakten i Sverige är att den kommer att toppa någon gång i januari, februari nästa år. Varför tror ni det? Ja, det finns inbyggt i systemet att det tar ett tag innan inflationen börjar gå ner. Vi inledde ju höjningar av styrräntan i april och har sedan fortsatt med det. Men det tar ett tag innan det får effekt. Men är det i huvudsak olika centralbankers åtstramning i penningpolitiken som gör att inflationen kommer gå ner här under nästa år och inte toppa längre fram så att säga? Eller är det olika obalanser i världsekonomin etc. som på utbudssidan som och energifrågan och så här som kommer rätta till sig? Jag tror att det finns flera orsaker till varför inflationstakten kommer gå ner både i Sverige och omvärlden. En viktig faktor det är ju det centralbanker gör och det kommer minska efterfrågan på olika varor och tjänster och på det sättet innebära press neråt på inflationstakten. Men det är också så på utbudssidan att vi ser att det sker anpassningar och verksamheter kommer igång igen och där har funnits flaskhalsar så försvinner de och hela det ekonomiska systemet internationellt börjar fungera bättre så det är också en bidragande faktor. Om vi blickar framåt 2023 då, hur tror du det kommer se ut konjunkturmässigt här i Sverige? Ja, Riksbankens bedömning det är att vi kommer få en svagt negativ ekonomisk tillväxt under 2023. Och också att arbetslösheten kommer att leta sig uppåt. Men när inflationstakten går ner 2024-2025 så tror vi att vi kommer återvända till en bättre ekonomisk utveckling med tillväxt och en arbetslöshet som kommer gå ner. Och vi kommer att ha en inflationstakt enligt prognosen som är kring inflationsmålet på 2%. Ser du risker att det blir sämre än minus 0,7 eller ser du snarare möjligheter att det blir bättre än minus 0,7? Vad är det, vartåt lutar du? Nej, men jag har ju ställt mig bakom den här prognosen som vi har gjort i den senaste rapporten. Så det är liksom min bästa bedömning. Sen kan jag säga att jag är för mesta optimist. Så jag hoppas naturligtvis att det ska gå bättre i olika avseenden. Och din långsiktiga tro på svensk ekonomi, är den positiv? Ja, där. Tack så mycket.